Ja, det finns en ocean av olika förklaringsmodeller till vad som händer på USA-börsen. Det värsta är att när jag går runt här nere på golvet och frågar handlarna efter det att den officiella börsen har stängt. Hur var stämningen, så rycker alla på axlarna så här. Ah, tråkigt. Det händer ju ingenting. Vi går och väntar på, och sen när de ska förklara vad de går och väntar på, så kommer det snabbare och snabbare fram. Vi måste få bekräftat att USA-ekonomin klarar sig på egen hand. Och det är ju en protektionistisk stämning som man har befarat skulle komma under de senaste åren, men som ingen riktigt har vågat antyda ens att de har hört talas om det ens. Men nu hör jag det här nere på golvet också. Det ska bli mycket intressant att se hur det kan spinna vidare in i valdebatten här. Annars så handlar det ju naturligtvis om jobbstatistiken på fredag på kort sikt här, och det är det man försöker positionera sig inför. Imorgon kommer sån där delstatistik från den privata arbetsmarknaden som man säkert kommer att använda, och sen på torsdag kommer annan delstatistik innan vi får den slutgiltiga statistiken på fredag.